Vi är lite partiska, men vi tycker att det här är den roligaste punkten på hela festivalen. För nu ska vi dela ut priserna i novelldeckartävlingen Lilla Sherlockpriset. Och det är alltså en novelltävling för distriktets högstadieelever som har haft hösten på sig att skicka in en novell på högst 2500 ord. Och mitt namn är Olle Håkansson, ordförande i Lilla Sherlock-juryn. Och jag har precis tappat bort mitt manus, så att vi skickar det här emellan oss. Ja, och jag hade önskat att jag hade lärt mig det här liksom innan till, men det har jag inte, så jag kommer behöva titta lite grann. Jag heter Mariana Comstadius, en av jurymedlemmarna för det här priset då, tillsammans med Olle. Innan vi delar ut det här så har vi några tack som är på sin plats. Vi vill börja med att tacka alla elever som har varit med och lämnat in bidrag till den här tävlingen. Och det här året är rekord. Det är alltså 78 bidrag från 4 olika skolor som har skickat in. Det är jättekul. Det har varit roligt att läsa alla bidragen. Vi är ju ett par stycken som gör det. Jättekul. Och vi har haft ett väldigt tufft arbete med att bedöma vilka som har varit bäst. Så vi har läst och vi har diskuterat och vi har läst och diskuterat. Och vi cirklar ju alla de här så att vi ska få lite olika ögon på det. Och så det är faktiskt ett ganska gediget arbete vi gör ändå. Absolut. Det tycker jag. I klass med Nobelkommittén. Typ. Ja. Så du får också din fusk. Ja, tack. Jo, vi har ett tack till också. Det är ju till er lärare som har faktiskt bidragit till att vi har fått in rekordantal noveller, då, 78 stycken. Och jag vet att i alla fall en skola, jag kan säga namnet också, det är Hagaskolan som har lagt in det här i undervisningen som ett moment i svenskan. Så att, det är väl ett tips till övriga lärare som är här eller som hör det här att lägga in det i början på hösten som en skrivuppgift. Och Mariana nämnde juryn, vi är 4 stycken, vi är 2. Och sen har vi Martin Åström och Annette Eliasson också då, som har hjälpt till för att när det blir så många noveller så måste man dela upp det från början. Annars så blir det för mycket att läsa. Vi är ofta ganska spännande ändå. Vi är ganska olika individer, men vi brukar ändå vara ganska hyfsat överens. Absolut. Det är fjärde året här som vi kör tävlingen. Och juryn avslutar ju med ett finalmöte, eller vad man ska säga, när vi ska komma överens. Ja. Det är som man väljer på att komma ut en vit rök när vi är klara. Tack. Ja, men då kör vi igång. Och jag tänkte på det också, på det du sa, Olle, med att tipsa läraren om att lägga in det här. Det är klart ni ska göra det. Hur stort är inte den här genren? Och hur mycket pengar kan man inte göra på det? Se Camilla Läckberg till exempel. Ja. Ja. Ja, här ska man också göra pengar. Ja, precis. Mm. Vi börjar med det pris vi kallat för särskild kreativitet. Prissumman på det här är på 500 kronor. Här är motiveringen. Det är ett mycket järvt grepp att placera ett kriminaldrama i en snäll sagofigursvärld. Men det har denna pristagare gjort. Vi får följa ett familjedrama mellan Pippi, ja, den Pippi, och hennes pappa Efraim. Vinnare av kreativitetspriset 2021 är Robin Åkerlund Peltomäki, klass 8A i Åkersvikskolan för novellen Pippis hemlighet. Välkommen upp på scen. Gratulerar. Diplom. Den var helt fantastisk. Blommor. Pengarna kommer sen. Så kan du stå kvar här och vänta. Ja, det är du. Ja, precis. Nu ska vi till tredje priset då i novelltävlingen. Det är också på 500 kronor. Och där är motiveringen så här. Vi förflyttas bakåt i tiden till ett slott. En fin middag mellan man och hustru som slutar med ett brutalt förgiftningsmord. Det här är ett klassiskt kärleksdrama där ond, bråd, död lurar i vinet. Tredje priset i årets tävling går till Billy Boson, klass 9C, Engelska skolan för novellen Kärleksdrycken. Varsågod, också jättebra. Ja, då är det då andra priset i novelltävlingen, silvermedalj. Det är priset på 1000 kronor och här är motiveringen. Lucia-firande är ofta stillsamma och vänliga aktiviteter.
Här blir det annorlunda. Vi får här följa Noas otäcka Lucianatt där han blev skadad och instängd i skolans källare. Men räddas så småningom av, vem då egentligen? Sankta Lucia själv. Andra pris i årets tävling går till för novellen Stilla natt, blodiga skräckfyllda Lucianatt. Noa Norlander, klass 7-3 Mimerskolan. Välkommen upp! Gratulerar! Jättebra! För du är rampförstan. Ja, precis. Håkan, trumvirvel. Första priset är alltså på 3000 kronor. Och här är motiveringen. Ett drama i klass med de bästa vuxna författarnas. Vi får uppleva en seriemördares verk i Sundsvall år 1917. En mördare som hänger upp sina offer, likt kokonger, högt uppe i träden. Med starka miljö- och personskildringar, ett målande språk och därtill obehaglig spänning, så utser vi Fjärilsmannen till årets bästa deckarnovell. Vinnare av Sherlockpriset 2021 är Isa Ekblad, klass 9-4, Mimerskolan. Stort grattis, men vad superspännande. Du får också en liten check. Ett blad kvar. Fastnar de? Ja. Nu ska vi se här, du har gjort en liten anteckning. Ja, just det. Jag ska komma och säga det att de här novellerna, de kommer att finnas på Deckarfestivalens hemsida. Typ nu. Eller om en timme. Ja. Där kan man gå in och läsa dem. Det tycker jag ni ska göra. Jag gör det. De allihopa var så himla, himla bra. Jag har suttit med i 3 år och jag skulle säga att det är bästa året hittills faktiskt. Mm. Även om alla år är bra. Det var allt från oss för i år. Mm. Välkommen åter till en ny novelltävling år 2022. Börja fundera redan nu. Precis, vad ni vill skriva. Stor applåd till allihopa. Mm. Ja. Och jag nog...